Klockan är 4:15. Ja, den var lite mer än 4:15. Den är... vad är det där? 4:25 Eller? 1, 2, 3, 4. Ja. Ja, 8 till bussarna.
Så där ja. Då har det gått ungefär en halvtimme. Klockan är... Ja, lagom till det kom det en till buss. Tjena. Oj, en till buss där borta, ja. Ja, vad sa vi att de var fem typ. De här två bussarna kan vi köra förbi då. Så avslutar vi räkningen där. Så. Mycket tröttsamt. Mycket.